Reinfeldt må vara statsminister i Sverige, men när det kommer till hans klädval så har hans barn starka åsikter. Och jag menar, apropå modet där, så jag har ju faktiskt stylat det en gång i jeans och hängsten lite så här. Lärde du dig någonting? Ja, jag har inte fortsatt att klä mig på det sättet. Nej, jag har noterat det. Ja. Men det är också så här, dels så är jag ju nu, jag har ju tonåringar hemma, nu har jag sett, det är en hård jury. Så att man ska akta sig för att, som de uppfattade, försöka klä sig i någonting annat eller verka ungdomlig. Ja. Det är ju varningsklocka på det. Ja. Så vad säger de då? Är det liksom, nej, de säger liksom så här, det där var inte bra. Nej. Så det där är pinsamt, gör inte så snälla du så här. Utan, rakt och ärligt. Ja, ja, det är obarn är raka och ärliga. Ja. Det är jättehärligt. Ja. Så att de skulle vara djupt skeptiska. Alltså det, jag kommer ihåg, vid något tillfälle så kom jag hem och berättade att jag skulle vara med i tv. Det är ju rätt tröttande för dem att höra, för det vet de. Men jo, men jag skulle vara med i ett humorprogram. Det var jättejobbigt. Och så, Peppa, ett humorprogram, då ska man vara rolig. Ja, det. Nu måste vi berätta för våra kompisar att du ska vara med, och det kommer inte vara något roligt. Eller inte berätta för någon. Ja, fast de insåg att de fanns ju en risk att de skulle se det. Ja. Och det roliga är just att mycket riktigt så hade ju flera kompisar gjort fler referenser till att jag var i, vad det nu var, snack om nyheter eller något sånt där, jämfört med att jag är i Rapport. Va? Mm. Så att de kände ju helt rätt. Mm. Det var rätt typ av oro inför detta. Mm. Så att på det sättet så, när jag klär mig så här eller liksom vardagligt har jag naturligtvis jeans och sådär, men jag är nog inte så rätt i de sammanhangen.